Ibland så tänker jag när jag sitter och jobbar och planerar för framtiden och drömmer mig bort om saker som rör mitt yrke. Är det här livet? Är det här som är meningen med varför jag existerar? Och sen brukar jag föreställa mig ett scenario där jag inte arbetar. Tänk om det fanns en... Alltså det behöver inte vara så att det tänk om jag blir arbetslös. För den risken och den faran finns ju alltid liksom. Utan mer ett scenario där, låt säga att det skulle dyka upp en maskin som tar mitt jobb ifrån mig. Och som gör det onödigt för mig att hålla på som jag gör. Hur skulle det kännas då? Vad skulle hända med mig och min självkänsla? Och olika saker. Jag tror att jag, precis som väldigt många andra människor som jobbar med den typen av saker som jag jobbar med, ser sig själva som sitt yrke. Om jag inte arbetar som skådespelare, som kreatör, så är jag ingen. Jag har inget värde. Men det vet jag ju att jag har. Jag har ett värde för de som finns omkring mig. För mitt barn. För mina föräldrar, för mina syskon, för min tjej, för världen. Och det har ingenting att göra med mitt jobb. Eller vad jag för tillfället tjänar pengar på. Så det är alltså en självupplevd sanning. Det är en subjektiv sanning. Det har ingenting med någon objektiv verklighet att göra om jag är värdefull eller inte. Så då kan vi bara stryka det. Då kan vi utgå från att jag utifrån bara mig själv har ett värde. Så det har jag, oavsett om det känns så eller inte, så har jag ett värde. Så kan vi säga då. Okej, då vet jag det. Låt säga då att den här maskinen kom och gjorde mitt jobb bättre än jag någonsin kommer att göra det och jag blir sysslolös på dagarna. Vad skulle det innebära för mig? För min självkänsla? Jag skulle bli otålig, rädd. Jag skulle känna mig värdelös. Och jag skulle känna ett väldigt starkt behov av att hitta saker att fylla min vardag med. Och det här skrämmer ju naturligtvis många människor i en tid när AI till exempel verkar kunna sno en hel del jobb. Och det skrämmer mig. Det skrämmer mig därför att jag vill inte bli onödig, oavsett om det är sant i objektiv mening eller inte. Varför pratar de så högt när de är ute och går i skogen? De går på 2 centimeters avstånd från varandra. Förlåt, nu kanske inte ens hörde det, men det är andra människor ute och går här i skogen. Det är inte bara jag här, sjukt nog. Okej, vad var jag? Okej, så då är... Låt säga att den här maskinen tar mitt jobb. Då finns det ingenting jag kan göra åt det. Jag kan liksom inte... Jag vill inte leva ett liv där jag går omkring och slår sönder maskinerna. Vad ska jag med det till? Det kommer en ny maskin på samma ställe. Sen igen. Det är onödigt om jag börjar... Nu ska jag berätta för er, förlåt att jag bryter, men det är alltså en person som går och pratar i telefon. Som skriker så högt. Alltså det är sjukt. Det är sjukt! Ja, i alla fall. Jag är ute och går också, irrar i skogen här. Som du märker så är jag inte riktigt redig i huvudet. Vad ska man göra hela dagarna när man inte har ett jobb? Och jag inte vill leva ett liv där jag går omkring och blir någon typ av modern motsvarighet till luditerna som var emot tryckpressen när den kom och så. Låt säga att jag vill vara för teknologiska framsteg och att sitta lugnt i båten trots att mitt eget yrke och andras yrken runt omkring blir hotat av det. I sin nuvarande form i alla fall. Låt säga att då de kloka tanterna och farbröderna som bestämmer hittar en lösning att få det att gå runt ekonomiskt för mig.
hittar en möjlighet för mig att ja, väldigt vad mycket folk det var ute i skogen då. Herregud. Jag har också gått bort från stigen. Jag är långt bort liksom. Okej, så låt säga att det införs någon typ av medborgarlön eller någonting. Eller att någonting görs så att jag kan, trots att jag inte kan göra mitt jobb, så klarar jag nödtorften. Livhanken klaras liksom. Vad ska jag då göra med min tillvaro? När det omedelbara behovet av nödtorften är tillfredsställt, vad ska jag göra? Om jag inte får skapa saker, om jag inte får hitta på saker, skulle då inte en känsla av att allting jag gör, tänker och ser är värdelöst uppstå? Jo, antagligen. Hur kan jag då komma åt den känslan? Hur kan jag vända den känslan? Om det finns en maskin som kan göra mitt jobb mycket bättre än jag kan, och det inte längre finns något incitament för mig, eller något skäl för mig att fortsätta med just det jobbet, kommer mitt behov av att utföra jobbet då att försvinna? Är det då inte som att säga att om inte det finns några ekonomiska incitament för mig att skapa saker, då kommer jag inte längre känna behov av att skapa? Är det då själva nyckeln? Är det pengarna som är det avgörande? Svaret är naturligtvis nej. Jag skulle ju skapa saker oavsett om jag tjänade pengar på det eller inte. Jag skulle ju hålla på och filma mig själv så här. Eller skapa mina andra grejer som jag håller på med, oavsett om någon tittade eller lyssnade eller inte. Det är inte nödvändigt med en publik. Det som är nödvändigt är kommunikation. Jag behöver nå dig som tittar på det här. Jag behöver nå dig som lyssnar på det jag poddar. Jag behöver nå dig som läser det jag skriver. Och den delen av mänskligheten kommer ju inte att ersättas av teknik. Som jag ser det så är det människan och våra uttrycksformer, våra idéer och framför allt vår interaktion viktigare och mer värdefull än någonsin. Nu. När så många är så rädda att datorer ska ta över konsten. Jag är inte så orolig för det. Jag är orolig över att många kommer att bli av med sina jobb och bli tvungna att försörja sig på andra vis. Jag är orolig över den typen av sociala ojämnhet som kommer uppstå. Tänker jag. Utan att veta något egentligen. Det skrämmer mig ju att jag kanske är arbetslös. I alla fall i den här formen. Om några år. Det skrämmer mig att många jag känner, bildkonstnärer och skribenter och marknadsföringsmänniskor kommer att vara arbetslösa i sin nuvarande form om några år. Men jag tror inte att det på lång sikt, är ett hot mot det som vi tycker är värdefullt. Jag tror inte det. Jag kan ha fel. Det här kan vara ett sånt där klipp som cirkulerar sen. Och titta vad dum i huvudet han var och så. Men jag tror inte... jag tror att det mänskliga tillståndet kommer att gå segrande ur det här. Och jag menar inte segrande så som ett vi vann över någonting. Utan jag tror att vi kommer att bli ännu mer fästa vid det som ursprungligen var varför det finns kultur överhuvudtaget. Varför började vi dansa tillsammans, sjunga tillsammans? Det var ju inte för att en i liksom den lilla gruppen människor skulle tjäna pengar på att göra det och det. När kulturen blir på något vis en livsnödvändighet på riktigt. Utövandet av kulturen menar jag alltså.
samlas tillsammans och utföra handlingen, den kulturella handlingen tillsammans. Jag kan bara tänka mig att den blir värdefullare. Och jag tror att vi människor kommer att dra oss till konst som är skapade med det i åtanke. Detta som jag gör nu, till exempel då, att jag kommunicerar med dig fast jag inte hör dig eller ser dig just nu. Det är vad jag tror. Och nu kommer min granne tillbaka, så nu går jag den här vägen. Jag vill inte att han ska undra vad jag står och pratar om. Det här är fortfarande ett nytt samtalsämne. Detta om AI och den mänskliga kulturen. Men jag tycker jag ser exempel överallt på att det här kommer bli turbulent. Turbulenta år. Och jag vill redan nu lyfta detta. Är han bakom mig nu eller? Jag vill redan nu att detta ska... Jag vill att vi ska prata om det. Inte i tendenser av... Inte i termer av blipp och blopp och det är ointressant och så. Han bryr sig inte. Det kanske inte du gör heller. Det som jag känner till om de som tittar på mig är ju att de flesta av oss bryr sig inte så mycket om AI. Men det här kanske blir mitt minst tittade klipp eftersom jag är så ospexig. Men nu är det i alla fall slut, för jag har varit här ute i skogen och gått nu ganska länge. Och jag vill tacka dig för att du har tittat. Vi ses igen nästa vecka. Hej då!